Hej alla där ute i det digitala rummet. Välkomna till det här webbinariet som handlar om den nyligen remitterade utredningen med det långa namnet Förbättrade möjligheter för barn att utkräva sina rättigheter enligt barnkonventionen. Ett otroligt viktigt budskap i den titeln. Och idag den här timmen så kommer vi särskilt fokusera på en del i utredningen, nämligen utredningens förslag som handlar om att införa oberoende barnombud. Vi som sagt som är med och håller i det här webbinariet idag är jag, Anna Dorjan från BRIS. Och tillsammans har jag med mig Elin Wernqvist från Barnrättsbyrån och Emma Wennerström från Barnrättsbyrån. Och det finns så mycket att säga om den här väldigt omfattande utredningen. Men vi har valt nu att fokusera på en del i den här utredningen. Utredningen har som sagt tre delar som den har tittat på. Och den första delen i utredningen handlar ju om Sverige ska ansluta sig till det tredje tilläggsprotokollet till barnkonventionen. Och tilläggsprotokollet handlar om barns rätt att klaga när barn upplever att deras rättigheter har blivit kränkta. Den andra delen i den här utredningen, där har man även haft till uppgift att titta på om författningsförslag, om man behöver ändra i lagstiftning för att barn lättare då ska kunna tillvarata sina rättigheter. Och där har utredningen kommit med en rad olika förslag i hur man kan stärka barnets dels rätt till information men också rätt till att klaga. Och den tredje delen och det som vi ska fokusera på här nu denna timme, det är det som utredningen har haft till uppgift att titta på, nämligen om staten ska möjliggöra för oberoende barnombud inom civilsamhället. Och innan vi går in i sak i den här vad utredningen har tittat på då när man har tittat på frågan om oberoende barnombud, så vill vi liksom också rama in att den här utredningen är väldigt unik på många sätt och vi vill också att det ska vara som att utgöra exempel på hur andra statliga utredningar kan göra barn delaktiga. Dels att utredningen på ett väldigt tydligt sätt har gjort barn delaktiga men också låtit barns information och barns delaktighet påverka utgången i utredningens slutsatser. Och det här är ett väldigt viktigt medskick också till er som är remissinstanser och sitter och svettas över att läsa den här omfattande utredningen. Att det är en viktig inramning och en viktig ingång när ni läser. Viktigt att ni också läser de delar där barn berättar om olika erfarenheter. Men också ett viktigt medskick, tänker vi, till er som remissinstanser att skriva just att understryka att det har varit en viktig del i utredningen att man har gjort detta på riktigt, att lyssna på barn och låta barns röster få påverka. Så, och jag tänker att när vi pratar barnombud så kan det nog, alltså jag tror att många kan associera till lite olika saker. Man tänker juridiskt barnombud eller en service som ni, om vi vet att det är flera här från olika kommuner, kanske en service som en socialtjänst redan har. Eller man tänker klagomålsfunktionen på IVO eller Barnombudsmannen och säkert många fler. Men utredningen här har valt att titta närmare på just ett barnombud är och vad det kan fylla för funktion. Och de föreslår barnombud, oberoende barnombud utifrån en viss modell. Och den modellen är till stor del hämtad utifrån hur Barnrättsbyrån arbetar och även Maskrosbarnens verksamhet. Så därför så ska Elin Wernqvist från Barnrättsbyrån få berätta lite mer om hur Barnrättsbyråns verksamhet ser ut i praktiken. Men också vad det kan innebära att ha oberoende barnombud. Och Elin har suttit med som expert i den här utredningen och har också därför en god insyn i hur utredningen har resonerat. Och jag tänker att vi kanske försöker ställa någon fråga till dig om hur utredningen också resonerat i olika frågor. Och sen har vi också med oss då Emma från Barnrättsbyrån som är verksamhetschef på Barnrättsbyrån och kan dela med sig också om hur den här verksamheten kan drivas i praktiken. Så jag vet att det här som sagt är en omfattande utredning. Det är en tjock lunta och det finns en deadline. Så vi hoppas, och syftet med den här utredningen som Elin håller upp där, vi hoppas med den här webbinariet tillsammans att vi dels kan kanske också ge lite inspiration, men också rama in så här, vad är det här, den här delen i utredningen som har tittat på barnombud, vad handlar det om? Och varför är det viktigt att också i remissvaren skriva kring vikten av barnombud? Vad kan det fylla för funktion? Så vi hoppas att vi kan ge lite mer kött på benen kring den här delen i utredningen. Skriv gärna frågor under tiden som poppar upp i chatten. Vi ser om det finns utrymme att svara på dem under tiden.
Och om inte annat så spar vi dem. Om det är så att det inte finns utrymme här under seminariets gång så spar vi frågorna och vi kommer att se till att det finns tid att ta de frågorna klockan ett. Så mellan klockan ett och klockan två så har vi avsatt tid för frågestund. Och med det så lämnar jag med varm hand över till dig, Elin. Varsågod. Toppen, tack snälla Anna. Ja, så här, hej allihopa, det är jag som är Elin från Barnens byrå. Och här har vi liksom försökt ha någon sorts struktur för dagen och vad vi ska försöka hinna med på den här timmen. Anna ska vara vår tidspolis för att vi gillar att prata, hela det här gänget, så att vi behöver hålla fokus och att ni känner att ni får med er så mycket som möjligt från den här timmen. Och vi finns som sagt kvar också mellan 13 och 14. Och innan jag går in på Barnhusbyrån så tänker jag att det är bra viktigt att vara tydlig med vilka olika roller som vi på Barnhusbyrån sitter i, vilken roll som jag sitter i och vad som är vad här. Och jag är ju här både som generalsekreterare för Barnrättsbyrån, organisationen Barnhusbyrån som har under 10-12 år bedrivit verksamhet med oberoende barnombud i Stockholm och i Umeå. Men jag sitter också med som Elin Wernqvist, expert i utredningen som kommer med som nu lägger fram ett förslag om barnets byråer som koncept, som idé, som en modell. Och det är inte lika med tecken vad vår organisation är och vad det här förslaget är. Så det jag tänker jag att det är viktigt att tydliggöra. Men däremot har utredningen och vi som organisation fått i uppdrag att fida in mycket av våra erfarenheter som verksamhet och vad vi bygger vårt arbete och vår modell på. Så jag hoppas att det känns tillräckligt tydligt för er. Och sen om det blir rörigt eller så under resans gång här så får ni flagga för det. Men då, om man ska då Jag ska titta. bara säga Elin, du inte syns i bild, har jag fått Jag gör inte det. information om. Om Så man då... scrollar, för att det mycket inte på Elin. Ah, Så, men just om man det. scrollar i, det står redan i chatten, men om man scrollar i bildvyn så kommer Elin upp lite längre ner där. Just Okej. det, därför att våran ljud kommer från en puck och inte från min dator. Så Ja. är det. Ja, då får ni hitta mig där i scrollandet. Ja, men om vi börjar då med vad Barnets byrån som organisation är och vad ett oberoende barnombud är för oss. Så är ju vi en verksamhet som startades för ja, men nu snart drygt 10 år sedan. Som en idé från början om en funktion att när barn och ungas rättigheter kränks så måste de kunna vända sig någonstans för att få praktisk hjälp att kunna reda i sin situation och få praktisk hjälp att få sina rättigheter tillgodosedda. Det har inte funnits i Sverige tidigare av en massa olika skäl, historiska, politiska. Men jag hade med mig en massa erfarenheter från Storbritannien där jag hade jobbat länge med barns rättigheter. Och där sådana här verksamheter var tillgängliga på ett annat sätt. Och jag har också jobbat på BRIS som bedriver en typ av första linje för barns rättigheter, men som gör det över telefon och webb. Och där vi kunde se att när barn hamnar i väldigt svåra situationer med rättigheter så behöver man alldeles oftast någon som faktiskt står vid en sida och kan hjälpa en att reda i de praktiska problem som uppstår. Så att Barnhusbyrån i grunden är en oberoende instans dit barn och unga själva kan vända sig för att få hjälp och stöd i frågor som rör alla deras rättigheter. Och en riktig princip för oss som har varit viktig från allra första början, det är att alla barn och unga är välkomna till oss och att vi jobbar också även upp till 21 år. Och det betyder att vi jobbar med alla rättighetsfrågor. Barnen behöver inte själva identifiera sig som ett problem eller veta vad man har för rättighetsproblem innan man vänder sig till oss. Det är det vi finns till för och det är det vi ska hjälpa dem att reda i. Utan verksamheten är öppen och att vi brukar prata om att vi jobbar inte med barn med problem utan vi jobbar med barn som stöter på samhällsproblem på olika sätt. Och detta gör vi genom att vi erbjuder ett oberoende barnombud som barnet får när de kommer till oss med sin fråga. Och barnombudet arbetar på uppdrag av barnet som själv är med och formulerar vad hon eller han vill ha hjälp med. Och det är liksom utgångspunkten från allt vårt arbete. Och Emma hos oss som är verksamhetschef, det är du som har varit barnombud. Och i verksamheten. Du kommer också från socialtjänsten och är socionom i grunden och är nu chef för våra barnombud både i Stockholm och i
Umeå. Kan inte du berätta lite om vad du ser som barnombudets absolut viktigaste uppgift? Ett oberoende barnombud har hög kunskap om hur samhället fungerar, om lagstiftning och hur våra myndigheter styrs av den lagstiftningen. Ett oberoende barnombud lyssnar och tar emot barn och unga och lyssnar på deras beskrivning av sin omvärld och vad det problemet är. Och är väldigt flexibel och tillmötesgående med det barnet. Att vara lite som en detektiv i vad är det som fungerar och vad är det som inte fungerar i ditt liv? Och vad handlar det om? Och vad skulle man vilja? Och sen gäller det att följa med det barnet en bit på vägen till att det ska bli bättre på olika sätt. Och i det arbetet så vävs eller flätas samman både socialt arbete och juridik och mycket relationellt arbete. Precis. Och det här är också en sån viktig princip för oss som har varit från början, att Barnhusbyrån och det oberoende barnombudets arbete kan inte styras av färdiga mallar. Det kan inte styras av ett 10-punktsprogram för att säga det här gör vi, det här gör vi, här gör vi. För då skulle vi inte göra barn delaktiga på riktigt. Då skulle vi inte samarbeta med barn, utan då skulle vi presentera vårt program. Utan därför kan vi inte säga vad jobbar ni med, vad gör ni inte? Och det kan vi inte säga alltid svart eller vitt eller rätt eller fel, utan vi har förvånats många gånger vilka rättsområden vi har gett oss in i. Utan barnkonventionen är liksom det paraply som vi arbetar under. Och målet med det vi gör, allt vi gör, är ju såklart att när barn och unga kommer till oss och har en upplevd rättighetskränkning är att de ska få sina rättigheter godställda. Att de ska få insatser. Om de inte har fått rätt till insatser tidigare så ska de få tillgång till de insatser de har rätt till. Man ska uppleva att livet blir lite bättre, att man upplever en positiv förändring och att man ska få stärkta relationer till viktiga personer. Om det så är en socialsekreterare, om det är personalen på det HVB man är placerad eller sin pappa. Och det finns en massa olika skäl. Vi brukar säga att alla barn och unga kan vända sig till oss, men det betyder inte att vi jobbar på uppdrag av alla barn och unga i Sverige. Det skulle ju vara en helt omöjlig uppgift, både för vår som organisation, men även som en idé, en barnhusbyråer framåt. Så att om vi ska liksom prata lite om varför de vänder sig till oss så kan vi se väldigt tydliga skäl och röda trådar till det under de här många åren som vi har bedrivit verksamhet. Och en stor grunden eller utgångspunkten för det mesta, det är ju att man har varit utsatt för någon form av rättighetskränkningar. Man vill ha hjälp men får det inte. Man har försökt göra sin röst hörd men vuxna har inte lyssnat. Men än mer nu än tidigare tror jag så kommer vi i kontakt med barn som varit utsatta för väldigt allvarliga rättighetskränkningar. Vi har ju blivit ganska uppmärksammade för vårt arbete för barn och unga som varit placerade på SIS till exempel, som har utsatts för våld och övergrepp av personal och där de inte haft möjligheter själva eller har försökt göra sin röst hörd men inte haft möjligheter eller blivit lyssnade på att faktiskt få hjälp från omvärlden. Kan du berätta lite mer, Emma, varför barn vänder sig till oss? Ja, men det är ju vitt skilda frågor som barn vänder sig till oss, så det är svårt att hitta en homogen grupp eller vad man ska säga, utan det som förenar dem är att de är barn och att en röd tråd är att man inte känner att man har blivit lyssnad på och gjorts delaktig i viktiga beslut i sitt liv. Så skulle man kunna säga. Ja. Och jag tror att man kanske har en idé att så här, men hur ska de hitta till er eller hur ska de, det kanske inte är så lätt för barn att säga att man behöver hjälp. Vår upplevelse är ju att de allra flesta som kommer till oss har på massa olika sätt försökt signalera att man vill ha hjälp. Man har protesterat på det ena eller andra sättet, men deras egen röst har inte hjälpt. Har inte räckt till i kontakten med samhället för att bli lyssnad på och få rätt hjälp. Och en annan röd tråd är ju att det handlar främst om barn med resurssvaga nätverk där man kanske inte alls har en förälder eller vårdnadshavare eller annan ställföreträdare som kan hjälpa en med de här kontakterna.
Man saknar de, vad vi kallar liksom naturliga ombud, som vi som föräldrar oftast ska vara och är. Så där är ju också barn i samhällsvården en jättestor målgrupp hos oss. Många barn som är, bör, vill eller har varit placerade. Det är den absolut största gruppen. Men sen så kan det också handla om, du ser den sista punkten där, Emma, som jag tänker att är väldigt viktig. Alltså när vuxna runt barnet och myndigheter har olika idéer om vad som är bäst för barnet. Och när de här bedömningarna skiljer sig åt. Så att exempel socialtjänsten säger, men det är bäst för dig att byta familjehem. Du ska flytta till det här familjehemmet, för de kan mycket, mycket bättre tillmötesgå dina behov. Vårdnadshavarna säger, men jag vill att du ska komma hem. Vi vill ha hem dig, du ska inte vara placerad alls. Och barnet sitter och säger, men jag vill vara kvar i mitt familjehem. Mitt familjehem där jag har en anknytning och där jag känner mig trygg. Så att när de här tre olika parterna har olika intressen och olika idéer om vad barnets bästa är, då kan vi se att barnet själv kan bli ganska ensam med att försöka företräda sig själv och sitt egna perspektiv och En viktig önskningar. sak där, Elin, att poängtera, för det sitter säkert en del lyssnare där ute och säger så här, men kan ni förändra det då? Kan ni hjälpa så att barnet får bo kvar i det familjehemmet? Och då är det viktigt att poängtera att vi har ju ingen makt att ta beslut som oberoende barnombud på något sätt. Men det vi kan göra är att följa med barn i att förstå vad barnet vill, att det blir tydligt. Beslut enligt socialtjänstlagen och LVU ska ändå grunda sig på barnets bästa, och i barnets bästa bedömning så ingår det väldigt tydligt att man ska prata med barn och ta in deras åsikter om vad som är viktigt i deras liv. Så det jobbar vi jättestarkt för, att man ska liksom tydligt få uttrycka vad som är viktigt för mig som barn. Men också att man ska förstå vad det är som händer. Om socialtjänst tar ett annat beslut som går mig emot, varför gör de det då? Så. Och ibland kan barn behöva hjälp att klaga på det beslutet om man inte håller med. Även fast socialtjänsten tycker att de har god grund för vad de gör, så kan man vilja klaga på det beslutet ändå, för det går barnet emot. Så det är lite sådana processer som vi är med i tillsammans med barnet. Att göra saker tydligt och att man förstår vad det är som händer i sitt liv. Och att man kan få en agens, att man kan få tycka och tänka om sitt eget liv. Få uttrycka sig och inte att ett beslut tas över ens huvud. Här har vi lite exempel från ganska aktuella uppdrag hos oss som vi har ändrat lite så att de blir väldigt anonyma. Det här är ett ganska bra tvärsnitt. Det här handlar en del, de flesta, många av de uppdrag vi har handlar ju såklart om barn som har kontakt med socialtjänsten. För det är också för barn som far illa i vårt land ska ju ha kontakt med socialtjänsten och det är också vår största målgrupp. Men det måste inte göra det. Vi jobbar också med allt som har med liksom migration, hälso och sjukvården, tillgången till BUP, Skola. skola, egentligen alla myndigheter där ute som har i uppgift att jag arbetar med att tillgodose barns rättigheter. Det är egentligen alla våra myndigheter. För att ännu mer, innan vi liksom går in på själva förslaget och utredningen, Emma, för att ännu mer konkretisera hur det praktiska arbetet går till. Kan inte du bara ta något av de här uppdragen och berätta så här, det här gjorde vi, bam, bam, bam. Vi kan ta Leon, 14 år, som exempel här, som är placerad på SIS i vård i enskildhet och har berättat om utsatthet från våld i samband med en avskiljning som gjordes. Och vanligt är att barn som har varit med om en avskiljning också har varit med om våld från personal. Och där man kanske får felaktig information om vad man ska göra med det. Om man vill klaga på det, vad har jag varit med om? Har det verkligen gått rätt till? Så är det en ganska komplex och svår situation att få rätt hjälp för. Där kan vi hjälpa barn att reda i. Alltså, har man blivit utsatt för våld så behöver det anmälas till polisen. Är det själva avskiljningsbeslutet ska klagas på till förvaltningsrätten. Och är det själva bemötandet kring handläggningen eller situationen som sådan så behöver det anmälas till IVO. Och det är ganska få som vet att det är så komplext och svårt, till exempel, att ta reda på vad det jag var med om är rätt. Fick man lov att göra så mot mig? Det är inte så många som vet om att det är så komplext och svårt. Så sån situation kan vi vara med och reda i tillsammans med barn, till exempel. Ett annat exempel är ju Nadja, 11 år, här uppe. Det är ju jättevanligt att placerade barn tar kontakt med oss och där det händer saker i sitt familjehem, att man får flytta och att det ska ske hastigt
Man förstår inte varför det ska ske hastigt. Man får knappt säga hej då till skola, vänner, fotbollsklubben, familjehemmet och allt det som ingår. Och då brukar vi ganska snabbt kunna få komma in för att försöka dra i nödbromsen och säga att det här går alldeles för snabbt och beslut som tas över barns huvud som den inte förstår. Kan vi bromsa upp så att barnet får en möjlighet att vara med på tåget? Beskriva vad som är viktigt för dem. Förstå vad det är för beslut som tas. Kan man få vara med och påverka det beslutet på något vis? Och vi har följt många sådana omplaceringsbeslut de senaste åren. Och ganska ofta skulle jag vilja säga att det är ganska sorgligt när vi begär in papper kring handläggningen och så. För då kan man se att det varit många alltså byte av handläggare för barnet. Och där det kanske var prat om vårdnadsflytt för ett halvår sedan. Och sen byter man och så helt plötsligt händer det något och man får ett nytt perspektiv på familjehem och barn. Och så ska den situationen förändras. Så någonting som var tryggt och pratades om skulle vara långvarigt och hållbart för barnet förändras hastigt på ett sätt där barnet inte hänger med. Och så ska man ryckas upp från det sammanhanget och flyttas. Så då handlar det mycket om att förstå vad det är som händer. Bra. Jag tänker att det här är superviktigt att förstå. Så vad är Barnrättsbyråns verksamhet och hur kan ett oberoende barnombud se ut i praktiken? Men om vi då går över till själva utredningen, vad de har tittat på. För de har ju lyssnat mycket på er och följt er verksamhet, också Maskrosbarns verksamhet. Lyssnat själva på barn och intervjuat många barn. Kan ni berätta lite? Dels om Elin, om du vill berätta lite hur utredningen har jobbat med att involvera barn, men också lite mer om utredningens förslag och Ja, vad men det har jag, resulterat i. Ja. absolut, jag kan börja lite där. Alltså, den här utredningen då, Anita Linder och Kristoffer Karlsson, Anita Linder utredare och Kristoffer Karlsson och Lina Hjort-Wallenius som sekreterare, skulle jag säga har haft ett väldigt ambitiöst ansats att träffa så många barn och unga som möjligt och inte vilka barn och unga som helst, utan just barn och unga som har haft erfarenheter av rättighetskränkningar. Och det tänker jag är jätteviktigt. Det hade blivit andra svar säkert om man har träffat en mer, ja, men en skolklass till exempel, som kanske inte alls har samma erfarenheter som barn, som exempelvis Barnrättsbyrån, Maskrosbarn och också Attention träffar i sin verksamhet. Så att, det är 30-tal barn och unga som har intervjuats. Det finns också case-exempel som är autentiska exempel från barn och unga som jag verkligen tycker att ni alla ska läsa, som är liksom inslagna i utredningen. Och man kan se att det fanns tillfällen, jag vet också att utredarna själva sa, men herregud, kan det fungera på det här sättet? Att man faktiskt inte, förrän man har träffat barn och unga som har hamnat i sådana här svåra situationer, så vill man inte riktigt tänka att det är så illa. Man vill inte det. Särskilt vi som jobbar i liksom samhällssystemen och jobbar på myndighet och inom välfärd. Så det har varit liksom ett väldigt fint samarbete och viktigt tillsammans med våra ungdomar. Så du skulle säga att de själva var förvånade över Ja, den verklighet som många det barn skulle jag befinner sig i? absolut säga. Det skulle jag absolut säga. Och sen har vi också varit på en studieresa till England och Wales. Det var tror jag, en viktig del för just det här förslaget. För oberoende barnombud och Barnrättsbyrån, det är ju som en främmande fågel i svensk kontext. Vi har inte riktigt sådana verksamheter tidigare och i Storbritannien finns det lagstadgat om att den här typen av verksamheten ska finnas sedan år 2000, 2002. Så i drygt 20 år har det funnits. Så i England och Wales träffade vi allt från ministrar till, ja, men, departement till barnombudsmän och praktiska verksamheter för att se hur de här verksamheterna har fungerat, hur det bidrar i samhällsutvecklingen och vilka svårigheter och utmaningar som finns. Så jag tror också det var en sån här, där poletten trillade ner för utredarna, att det här är något som faktiskt går att göra och finns är beprövat. Vi ska gå in på lite mer vilka fördelar och nackdelar som har lyfts under utredningsarbetet. Jag tänker de är väldigt viktiga, båda två. Men bara först säga någonting om själva förslaget. De har ju då landat i att det finns behov av en ny funktion som bistår barn och unga med omfattande behov och som saknar tillräckligt stöd i sin omgivning. Och det här tänker jag är en av den här utredningens viktigaste, säger man, avstamp, är att man faktiskt erkänner att den här gruppen finns.
på ett väldigt tydligt sätt som jag inte har sett i någon tidigare statlig utredning. Alltså det finns barn och unga som samhället inte har förmått att hjälpa. Där vi har brustit, där vi har misslyckats. Där vi, även om vi stärker socialtjänsten, förkortar köerna på BUP, sätter in elevhälsoteam på skolan, vi gör alla de här sakerna, så kommer den gruppen ändå att finnas. Och den gruppen måste vi göra någonting med. De måste ha någonstans att vända sig. Vi måste erkänna det. Och det tycker jag kanske är det viktigaste med grunden för det här förslaget. Vidare så föreslår de att precis som direktivet är ställt, att barnrättsbyråer med oberoende barnombud ska stödjas i civilsamhället. Vi ska prata lite mer om varför i civilsamhället. För det är en ganska stor diskussion i utredningen om varför en sån här verksamhet just ska vara i civilsamhället och inte en del av socialtjänsten eller någon annan myndighet. Och att detta ska göras genom ett uppdrag till Socialstyrelsen. Och där man föreslår en förordning om statsbidrag till en försöksverksamhet i 3 år. Där minst 2 organisationer från civilsamhället är del av. Där man under de här åren bygger upp vad ska man säga, piloter. Som kan sedan användas för att rulla ut den här typen av verksamheter i hela Sverige. Och målsättningen är att de ska finnas i varje län. Runt 2028. Den här tidsplanen som presenterades i utredningen, den kan man säga har redan, för den var otroligt tajt. Man hade i stort sett behövt skicka den på remissdagen, den överlämnades till regeringen. Så att jag tror vi jobbar med lite, även om allt det här går igenom som vi hoppas, så tror vi att det kommer att vara lite längre ledtider. Ja, men om vi tittar då på liksom de fördelar och nackdelar som lyfts fram i förslaget som utredningen har tagit in synpunkter från ja, men, jättemånga socialtjänster genom en enkät, träffat jättemycket organisationer, träffat myndigheter, dialoger, hearings, så. Och när man sammanfattar dem, när jag försöker ta med det som vi tänker är de stora bärande, så konstaterar de att fördelar med det här förslaget är att vi idag saknar en sån här funktion i Sverige. När barn och unga rättigheter kränkt i Sverige så har faktiskt inte barn något ställe de kan vända sig för att få praktisk hjälp. När vi svarar upp till kommittéer och så kring den här frågan så här säger ju vi att jo, men de kan vända sig till IVO, JO, till JK och de typer av instanser. Men vi som jobbar med barn, jag tänker att säkert många av er håller med. Vi vet ju att IVO och JO kan ju inte hjälpa barn här och nu med att förbättra sin situation. Utan man kan i bästa fall få till någon sorts prövning där man får upprättelse i efterhand. Men om man som barn vill ha hjälp så har vi ingen sån instans idag. Och det behövs för att vi ska leva upp till barnkonventionen. Det oberoende barnombudets fördelar med det oberoende barnombudets uppgift och roll är att de helt och hållet kan stå på barnets sida. Och det är inte alltid möjligt för en myndighet. Och det här blir något som blev väldigt tydligt när vi träffade både socialtjänstrepresentanter och barnombud i Storbritannien. Som kunde förklara det här på ett väldigt tydligt sätt. Att en socialsekreterare ska ju jobba med hela den tårtan som barnets bästa är. Den ska titta på både barnets önskningar, tankar, erfarenheter, åsikter. Men också ta in föräldrarätten. Också titta på vad som är möjligt i en budget. Också titta på vad som är möjligt för den stadsdelen eller kommunen just då. Det har massa olika saker att ta hänsyn till. När de ska ta beslut kring ett barn. Ett oberoende barnombud ska sitta bredvid barnet och bara se till barnets egna intressen och rättigheter och vara ett stöd gentemot det allmänna. En fördel också och någonting som utredningen konstaterar att det är väldigt svårt för barn och unga att själva navigera i våra krångliga samhällssystem. Och särskilt barn som saknar vuxna vid sin sida som tillvaratar deras rättigheter. Våra samhällssystem och myndigheter så idag är uppbyggna utifrån att man har en ganska kompetent och resursstark förälder vid sin sida. Och barn som inte har det blir lidande och har svårt att ta sig fram. Det ställs väldigt, väldigt höga krav på dem. Man lyfter också fram civilsamhällets viktiga roll i att kunna vara en tillitsbrygga mellan det allmänna och individen.
att barn som har farit illa i våra samhällssystem kan av mycket goda skäl också känna brist på tillit till de samhällssystemet, att de kan vara till hjälp. Det kan, och samhällssystemen och våra myndigheter har också väldigt mycket makt i barns liv. Där kan vi se, också från vår praktiska verksamhet, att det kan vara enklare att vända sig till en som oss, maktlös funktion, där man kan få stöd och råd och hjälp, för att sen kunna bygga upp sin tillit och förstå sin situation och förstå vilka rättigheter man har och ha stöd vid sin sida, och då vända sig till exempel till polisen. Då törs man göra den där anmälan. Men innan dess, vad är man tvungen, så behöver man ha en brygga, en tillitsbrygga pratar man om i utredningen, mellan det offentliga och den enskilda. Men det lyfts också fram en del skepsis eller frågetecken, skulle jag säga mer, och orosmoment kring vilka risker det kan finnas eller vilka nackdelar det finns med det här förslaget. Och jag tänker att de här är faktiskt skitviktiga. Och väl, ja, men någonting som man måste ha med sig i arbetet framåt. Det finns ju en risk såklart att sådana här verksamheter också ökar på barns myndighetsförakt och att socialtjänsten upplevs som en motpart. Om vi skulle ha barnrättsbyråer som är stridslystna och vill driva barns sak för att vinna sina case, snarare än att följa barnets uppdrag, då skulle ju det kunna verkligen upplevas som en motpart, och där barnets byråer och det oberoende barnombudet blir liksom the good guys och våra myndigheter blir the bad guys. Och det tänker ju vi, och även utredningen, skulle ju vara helt förödande. En som varningens flagg har lyfts att en sån här verksamhet kräver ju såklart hög kompetens. Annars så riskerar man ju just att spä på sådana här motsättningar och konflikter. Och att en sån här funktion måste ju vara ett komplement till det offentliga, inte antingen en konkurrent eller någonting som man kan lämpa över ansvaret på. Inte att de här ombuden som ska få massa befogenheter som de faktiskt inte har, eller att socialtjänsten ska säga, men då behöver inte vi prata med barn, de kan prata med sitt oberoende barnombud. Det har också lyfts fram, ja, men vi har att om det nu inte finns resurser, som vi vet vi alla kommuner ute i landet kämpar med, till att ens ha liksom socialsekreterare på plats. Om vi då inte har resurser för att bedriva den här typen av verksamhet, då kommer ju det också bli en besvikelse för barn utsatta situationer. Man, precis som Emma berättade om, man har byta socialsekreterare hela tiden, man är inte nöjd med den, med det stödet, och så vänder man till barnombudsverksamhet och så är det ingen som ringer tillbaka, för de har inte heller några resurser. Det skulle ju bli bara att öka ännu mer en besvikelse för barn, och absolut inte spela någon som helst poäng. Det har också lyfts fram. Och sen en del osäkerhetsaspekter i relation till civilsamhället. Alltså först att man ansvarsförskjuter från det allmänna till det privata, och också det här med osäker finansiering. Hur ser det ut? Det vet ju vi som jobbar inom civilsamhället, att det ser väldigt olika ut från år till år, och att det är inte lika tryggt som stat och region och kommun. Jag tänker här, Elin, att du nämner många fördelar och många också risker, och tillit är en sån viktig fråga som både kan vara en tillgång med barnombud och en risk. Vad landar utredningen i, eller vad är det som gör att man ändå väljer att föreslå då oberoende barnombud? Ja, då landar ju de i en lång rad av skäl till varför det här ändå behövs. Nu ska vi se. Nej, titta, man gör så här. Ja, och som vi sa tidigare, så det stora skälet är att, ja, men det finns barn och unga som samhället inte har förmått att hjälpa. Barn som på olika sätt har fallit mellan samhällets stolar, som inte har fått de insatser och den hjälp som de behöver. De finns. Det behöver vårt system läka på något sätt. Det är egentligen, tror jag, grunden för att man ställer sig bakom det här förslaget, eller att man formulerar förslaget på det här sättet. Så att oavsett vad som, jag tänker att det blir viktigt att ringa in det, att det är det som du också nämnde tidigare, att utredningen konstaterar att den här gruppen kommer finnas oavsett vad vi har för andra Oavsett. resurser.
vad det tillsätts för lagstiftning och ratificering av tilläggsprotokollet eller eventuell Precis. ratificeringen. Ja. Och man landar också i att det är viktigt att den här funktionen är fristående från det offentliga och drivs inom civilsamhället. Att en myndighet är också en part. Därför det är också de som har det uppdraget att tillgodose rättigheterna. Och när de inte gör det är de part i målet. Så att både på grund av att man som individ kan känna en större trygghet och kunna vända sig till någon som är oberoende på det sättet. Men också för att civilsamhället har en annan frihet då att agera än vad man har om man bara är anställd kanske på en annan del av kommunen. Man delar lunchrum eller så, men man sitter bara på en annan våning. Men man kanske ändå har samma chef om man går lite högre upp. Det blir ett annat oberoende. Man lyfter också fram att det är så otroligt viktigt när barn hamnar i det här fallet mellan stolarna i väldigt utsatta situationer. Då behövs det en oberoende aktör som kan verka över alla dessa områden. Som inte är styrd av sitt specifika uppdrag. Som till exempel ett offentligt biträde är, som ska räkna varenda liten timme och minut man har med det barnet. Som också ska koppla till en process. Vi vet ju som då följer barn som är placerade, ja men du blir placerad, du är på SIS, men sen ska du ut i ett familjehem och sen är du på ett HVB och sen så får du inte till den där kontakten med BUP och sen helt plötsligt har du ingen skolgång heller för du har ju flyttat från Landskrona till Haparanda. Och att kunna röra sig i alla de här olika myndigheterna och områdena i ett barns liv och bara följa barnet och den relationen till det barnet och kunna ja, vara mer följsam. Det är helt nödvändigt för att just kunna fånga upp barn som faller mellan stolarna. Det är ju stolarna och deras ramar och vad ska man säga, staket som har gjort att rättighetskränkningen oftast har uppstått. Ja, men det här har vi pratat om att ha barn som också har farit illa inom våra samhällssystem. Det här exemplet med Leon, kallade vi honom va, är ju ett väldigt tydligt sådant. När det är våra myndighetspersonal eller vad ska man säga, tjänstemän som faktiskt har stått för kränkningarna så kan man ju av goda skäl uppleva och känna en misstro mot det allmänna. Och då kan en sån här verksamhet tjäna som en brygga. Så att när Leon vänder sig till oss och säger så ska ju inte en barnesbyrå säga aha, du har upplevt att en statsanställd person har utsatt sig för en kränkning. Du ska aldrig mer vända dig till staten. Utan det vilket jag kan säga att många Leons känner. Skit i det här jädra skitsystemet kanske de känner. En barnesbyrås uppgift är att säga så här, den här upplevelsen som du har varit med om är helt oacceptabel och bryter mot de här rättigheterna och de här lagarna. Det är din upplevelse och din erfarenhet och den är här. Men det finns en större värld. Och det finns en andra verksamheter där du har rätt till och ska ha ett helt annat skydd. Att hjälpa barn att också se att en rättighetskränkning är en upplevelse och en erfarenhet som behöver hanteras. Men det är inte en spegling av hela vårt samhällssystem. För att jag tänker att när barn lämnas med svåra erfarenheter och inte får hjälp att sortera i vad som är vad, då tror jag att risken för misstro mot ett helt system, ganska ofiltrerat och osorterat, den risken att man lämnas med den känslan är mycket, mycket större. Och att en sån här funktion kan också vara den här liksom extra maskande skyddsnäten, en extra garant när det allmänna brister. Och det ska inte sägas att alla barn som vänder sig till barnesbyrå faktiskt, att det alltid behövs, eller det alltid har handlat om att en myndighet alltid har bristit eller gör misstag. Det kan också handla om andra saker, att jag fick inte tag på någon eller jag vet inte vart jag ska vända mig och jag behöver hjälp. Men när det väl brister så måste det finnas en säkerhetsventil. Här är lite repetit. Ja, här finns det är en rad skäl här som jag tänker att vi kanske inte behöver gå igenom alla. Men just den här frågan om makt tänker jag är jätteviktig. Att ett oberoende barnombud har ingen formell makt eller en formell befogenhet i ett barns liv. Och det innebär att barnet har ganska mycket makt över den relationen. Mm. Och det är en sån sak som många barn och unga har sagt till oss att det här är den enda relationen som jag har lite makt över.
Jag bestämmer när jag vill ha hjälp av er, så bestämmer jag när jag inte vill ha hjälp av er. Och det skapar andra förutsättningar för förtroende, särskilt i väldigt utsatta situationer. Och om man liksom, nu pratar vi ganska mycket om det enskilda mot det allmänna, men om man zoomar ut lite så tänker vi också att en sån här aktör kan ju, som är fri och framföra kritik och påtala brister i offentlig verksamhet, kan ju också utöver hjälpen till det enskilda barnet också vara med i ett mer systematiskt förbättringsarbete. Och att på längre sikt kunna bidra till utvecklingen av offentlig verksamhet. Att man faktiskt identifierar systematiska brister där man faktiskt behöver göra någonting för att förbättra. Ja, vi hade en diskussion, Anna, om en sån fråga som vi har fått av ganska många. Och jag som också lyfts i socialtjänstenkäten i utredningen. Att men gud, vi har en socialtjänst som kämpar verkligen idag. Vi har knappt någon liksom, rätt bemanning. Det är underfinansierat. Får inte socialsekreterare som stannar längre. Man är nyexad, det är jättesvårt att utföra sitt uppdrag. Och helt plötsligt ska vi nu slänga in också ett oberoende barnombud som också ska vara socionomer, som ska vara med i alla rum när ett barn är aktuell i socialtjänsten. Hur rörigt blir inte det? Är det inte bättre att vi bara stöttar upp och försöker lägga alla resurser på att utveckla En rimlig fråga en att ställa helt sig. rimlig fråga? Ska alla barn nu som har behov få ett barnombud? Och det här kan jag tycker verkligen ni ska läsa det avsnittet med extra läsglasögon på, för jag tänker att det förs ett väldigt viktigt resonemang i utredningen om det. För att även om alla barn och unga med olika problem ska kunna vända sig till en sån här funktion, betyder ju inte det att alla barn och unga ska ha ett oberoende barnombud. Inte alla barn och unga som vänder sig till socialtjänsten eller till BUP eller till skolan, eller absolut inte. Det är inte det man lyfter fram här. Och det har man försökt att visualisera med hjälp av den här triangeln av barn i behov av stöd. Och nu är den lite oproportionerlig i storlekarna, för egentligen borde den här lilla barnombudstriangeln högst upp vara mycket, mycket mindre, tänker jag. Men om man tänker att det här är alla Sveriges barn i hela barnpopulationen inom den här triangeln, så tänker ju, som försöker, och nu ska jag försöka göra den här visualiseringen rättvisa genom att pedagogiskt förklara vad den innebär. Längst ner i denna triangel så har vi liksom den allra största delen barn och unga. Och det är barn och unga som lever under hyfsade förhållanden och får hyfsat bra hjälp och i bästa fall väldigt bra hjälp utav och resurser och insatser från samhället. Man har barn, allt från förskola till barnhälsovården till stödinsatser man behöver det, och man har en förälder eller en vårdnadshavare vid sin sida som hjälper en. De flesta barn har det faktiskt så i Sverige. Man har det hyfsat okej. Sen finns det barn som behöver extra stöd. Man behöver stöd i skolan. Den skolan som man går i räcker inte till. Man behöver vända sig till habiliteringen, eller man behöver ha stödsamtal från socialtjänsten, eller man behöver liksom kunskap och vägledning och veta vart man ska vända sig. Och de allra flesta barn har ju då någon vid sin sida som hjälper en med det. Och man vänder sig till systemet och får den hjälpen som man faktiskt efterfrågar. Det är också en väldigt stor del. Men sen finns det av de här av de barnen som har särskilda behov eller problem eller bekymmer som behöver hjälp med, som inte får det. Eller som tycker sig få fel hjälp. Eller man kanske har ett åtgärdsprogram på skolan, men det funkar inte. Jag kommer ändå inte till skolan och de lyssnar inte. Ja, då måste man klaga på något sätt. Man måste göra sin röst hörd. Och de allra flesta barn, igen, har någon vid sin sida som gör det. Man tar kontakt med en huvudman, man kanske hör av sig till IVO, och man ringer chefen på SOS. Det här känns inget bra, jag vill ha en annan socialsekreterare. Och så löser systemet det. Man hittar sätt, man tar sig fram. Det är de allra, allra flesta i Sverige. Man vänder sig till socialtjänsten och kanske med sitt klagomål, och socialtjänstchefen säger, men du kom in så får vi prata om det här, så försöker vi lösa det.
Man tar sig fram i våra befintliga system. Men sen har vi de barnen som hamnar allra högst upp, som både utsätts för rättighetskränkningar eller inte får tillgång till till de insatser man har rätt till, som saknar någon vid sin sida som kan guida en rätt, eller vars föräldrar eller stödpersoner själv tampas med stora bekymmer eller problem eller är helt utbrända för man har kämpat alldeles för mycket och för länge. Som på ett eller annat sätt blir ensamma i sin strävan om att leva ett gott liv och med tillgodosedda rättigheter. Och det är de barnen som ska vända sig till en sån här instans. Det är inte hela vår barnpopulation i Sverige, utan de barnen som lämnas ensamma med väldigt svåra saker. Ett väldigt tydligt exempel från vår praktik, Elin, är ju när barn hör av sig och beskriver att man har en massa personer runt omkring sig. Då springer ju inte vi direkt på den bollen, utan då brukar vi utforska. Men har du en jätteengagerad skolkurator som kan hjälpa mig med det här och en förälder som kan hjälpa dig med det här? Då kanske man liksom har ett litet samtal med den där skolkuratorn. Hur kan du göra för att ligga på i de här frågorna? Och så. Utan det är ju liksom inte barnet som ska ta ansvar för om man är den där översta lilla triangeln eller inte, utan det får ju vi i samhället göra och vi som oberoende barnombud genom barnets byråer göra. Att det här är ett barn som saknar viktiga liksom funktioner runt sig för att få hjälp med sin jättekomplexa situation. Och om man nu bara sammanfattar eller slutligen bara säger om ni hoppar över till Barnets byrån som organisation och vårt arbete som oberoende barnombud. Vårt största arbete handlar ju om att få barn ner i den här triangeln, precis som Emma beskriver. Aha, du har en skolkurator, men du ringer henne så kan du boka in en tid imorgon så kan hon hjälpa dig med det här. Ah, vi kanske kan prata med den här chefen, vi kanske aktivera nätverket, aktivera alla de system som vi faktiskt har på plats idag och som ska har som ansvar att hjälpa barn. Men det är inte alltid det hjälper. Och då måste den här funktionen finnas på plats. Just det. Bra, och jag tänker att den där bilden också synliggör än en gång att det är den här gruppen barn som också utredningen själva identifierat, att de här kommer att finnas och behöva stöd oavsett vilka andra resurser som finns i samhället runt omkring. Det behovet och den gruppen barn finns. Ja, verkligen. Här är ett citat från en ungdom i utredningen. Ett av väldigt många om hur det var att ha ett oberoende barnombud. Jag fick jättemycket hjälp med hur jag skulle formulera mig på möten och komma fram till vad jag ville säga. Det är en stor trygghet att ha någon som kämpar med. Så att än en gång, vi verkligen uppmuntrar er att läsa alla dessa enskilda berättelser som finns. Ska vi gå vidare lite om, finns det några frågor i chatten som, nej, vi kör på. Ja, jag tänkte bara säga någonting om själva förslaget, liksom hur det här ska gå till då. Det får jag gå in på lite ytligt här nu så kanske vi kan fortsätta en sån diskussion sen i frågestunden. Men utredningen föreslår då att en förordning om statsbidrag till en försöksverksamhet där Socialstyrelsen är ansvarig myndighet som då har som uppgift att samordna, utveckla och följa upp verksamheten tillsammans med relevanta aktörer, till exempel länsstyrelserna, de kommuner som är relevanta eller andra myndigheter. Och detta då ska göras tillsammans med civilsamhällsorganisationer som genom en bred utlysning kan ansöka om att få ingå i försöksverksamheten. Och det var mycket diskussioner kring just det här med förordning om försöksverksamhet i utredningsarbetet. Att så här, om man ska göra en sån här reform som ändå innebär en ny funktion i vårt samhällssystem för barn och unga och särskilt utsatta barn och unga. Det är väldigt viktigt att det blir rätt och att det blir bra och att det blir hjälpsamt. Då känns det mest liksom ansvarsfullt att göra det inom ramen för en försöksverksamhet som också kan följas och utvärderas och forskas på under den här tiden och att man gör det stegvis. Så att dessa orosmoment eller risker och farhågor också kan hanteras under en sån period. Och att jag också kan göra det liksom i mindre skala.
Och man tänker också att det ska vara minst två ideella föreningar, inte jättemånga heller. Det är viktigt att, att man under de här åren kan ta fram föreskrifter och så som reglerar verksamheten på ett tydligt sätt så att de till exempel frågar om kompetens och kvalitet i verksamheten verkligen efterlevs och finns i alla verksamheter. Var inte det en, jag tänker ni har bedrivit barnrättsbyråer länge, Emma och Elin. Fanns det inte frustration hos er att ni kände så, nej men hörni, kör ut nu barn, nu kör vi oberoende barnombud överallt det behövs. Nu, liksom, ni pratar ju också om behovet och att det är en grupp. Finns, eller tycker ni att utredningen gjorde en väl avvägd bedömning att börja i en liten skala? Ja, alltså jag tycker att det här är ett klokt tillvägagångssätt. Det är jätteviktigt att de här verksamheterna blir bra, precis utifrån de skälen som lyfts upp i farhågorna eller i nackdelarna som vi tittade på tidigare. Om man nu ska ha en säkerhetsventil och en särskild instans för barn som har farit illa i våra samhällssystem, då måste det bli bra. Det kommer inte bli perfekt. Ingen myndighet, ingen verksamhet i Sverige liksom är perfekt och kommer kunna nå alla barn alltid jämt. Men däremot så måste det finnas en varsamhet i utvecklandet. Just det. Och jag tycker att i den här formen, att kunna göra det med en mindre skara organisationer och aktörer, så finns det ju en större möjlighet att Det hålla låter den positivt här. varsamheten. Ja, jag Ett tycker det. helt kvalitativ Jag tycker det. verksamhet. Ja. Ja, så att det är det tror jag. Ja, jag lämnar över till dig då, Anna, lite kring vad vi tänker då kring den här remissen och vad våra medskick är till. Ja, precis. Och egentligen Elin, du och Emma, ni har ju sammanfattat liksom vad verksamheten kan stå för och hur det kan se ut. Och det är viktiga ramar för er som sitter som remissinstanser här och ska formulera. Men finns det några övergripande synpunkter här så är det de här som vi skulle vilja skicka med. Och det är ju att frågan om oberoende barnombud, att det är en viktig brygga. Och jag tror särskilt också nu när vi pratar om tillit till offentlig verksamhet som är någonting som jag tror att alla ni som sitter i olika verksamheter kämpar med både från civilsamhällets roll eller som en del av civilsamhället eller som en del av det offentliga, just tilliten till de system som finns. Och här ser vi att just oberoende barnombud är ett viktigt komplement. Det är liksom en brygga in i till det offentliga, till det stöd som ska finnas runt ett barn men som tyvärr inte alltid gör det. Så det är ett viktigt medskick att just se det här som oberoende barnombud som ett komplement, en brygga och inte en konkurrent. Det andra viktiga medskicket vi vill göra, det är just att det här är en viktig förutsättning med oberoende barnombud just för att barn ska kunna tillvarata sina rättigheter i praktiken. Alltså nu, den här ingår ju i den större utredningen som handlar om Sverige ska ratificera, alltså skriva under det tredje tilläggsprotokollet. Och med det förslaget att man nu föreslår att Sverige ska skriva under det tredje tilläggsprotokollet till barnkonventionen så skickar man ju en viktig signal att barns rättigheter måste tillvaratas i större utsträckning. Och den signalen måste ju också följas av en praktisk möjlighet för barn att kunna tillvarata sina rättigheter i praktiken. Så här är oberoende barnombud en sån viktig del. Och det tredje som vi skulle vilja skicka med i remissarbetet som en övergripande synpunkt och ingång till det här med oberoende barnombud, det är just barnsynsfrågan. Och den får vi aldrig glömma. Det är kanske egentligen där vi ska börja jämt. Eller där vi ska börja jämt, inte kanske. För att barnsynen som förmedlas i barnkonventionen, det handlar ju om att barn har egna rättigheter. Och den tror jag vi alltid behöver stanna upp i oavsett vilken verksamhet vi är i. Barn har egna rättigheter och med det så tillkommer det massa ansvar för det offentliga och för de vuxna som är runt barn. Så att här blir det ett viktigt medskick att om vi på riktigt tror då att barn ska få ha egna rättigheter, de ska ha rättigheterna på pappret, barnkonventionen är svensk lag sedan 2020, så är det viktigt att vi också erkänner att barn har rättigheter i praktiken. Och här blir oberoende barnombud kan liksom en viktig del i det. Att synliggöra det här att barn har egna rättigheter.
Det är väl de tre. Sen finns det ju så otroligt mycket mer. Och jag menar, ni har ju också, jag tänker också att du är liksom expert, har suttit med och följt hela utredningen. Och det kanske kommer frågor om det nu i frågestunden. Ja. Det har kommit en viktig principiell fråga, tänker jag, från Karin på Rädda Barnen. Om vi ser några risker med att civilsamhället förlorar sitt oberoende mot staten när det blir Just det. när de också blir beroende av statliga medel för att kunna bedriva verksamhet. Alltså att det är en ökad rädsla för att kritisera statens arbete, om det kan äventyra medlen. Klockan är 2 minuter. Jag kanske ska säga någonting kort om det, men jag tänker att det är en större fråga som vi ska kunna ta med oss in i frågestunden för de som kan stanna kvar där. Jag tänker att korta svaret är väl egentligen nej, men det behöver finnas en diskussion och en medvetenhet kring den. När vi träffade verksamheten i England så blev det väldigt tydligt att finansieringsfrågan blir jätteviktig i relation till oberoendet. Där hade man organiserat det så att det var egentligen en kommunal upphandling, vilka organisationer som fick vara barnombud i vissa kommuner. Så varje kommun skulle vara tvungen att upphandla en barnombudsorganisation som kunde leverera det. Det blev väldigt svårt ibland. Vi träffade verksamheter vars chefer hade blivit inkallade på kontoret på socialtjänsten eller på kommunen och sagt så här: nu får ni lugna ner er i den här frågan. Ni kan inte fortsätta, ni kan inte kritisera oss. Nu räcker det. Alltså blivit tillsagda att vara tysta i vissa frågor. Så att jag tänker att lägga en finansiering genom ett statsbidrag, Socialstyrelsen, är ett sätt att minska risken för att den typen av påverkan eller att man att påverka att inte att vi inte var oberoende. Men det förs en väldigt viktig diskussion om just detta i utredningen och deras bakgrundsanalyser kring civilsamhället som jag uppmanar er att läsa. Det är många av oss verksamheter idag, BRIS, Rädda Barnen, vi Barnhusbyrån som idag får statsbidrag från Socialstyrelsen. Och vi har aldrig upplevt någon sån påverkan överhuvudtaget. Så att jag tänker att man behöver ha en medvetenhet kring det. Men jag tror också att vi behöver titta på, men hur blir det då idag för de som bedriver verksamhet med statsbidrag? Är det en reell risk? Eller är det någonting som pågår idag? Och det är inte vår bedömning att det är det. Och med det så har klockan slagit ett. Tusen tack till alla som har tagit sig tiden på sin lunch dessutom att vara med och lyssna. Nu övergår vi till frågestunden så de som ska vidare in i kanske andra möten får smita ut. Jag ser att det droppar där och så kan vi stänga ner den här Absolut. Och presentationen. Här har ni kontakt. Just precis. det. Har ni frågor eller funderingar eller bara vill bolla era remissvar, hör av er till oss så finns vi Det är bra, tillgängliga. då kan vi gå över till så att ser varandra kanske i Yes. större format. Och nu har det blivit så knasigt att man bara har sett mig på skärmen tror jag, fast du har pratat. Men nu får du synas lite Nu. större. Det är bra. Nu har jag slutat va? Härligt. Och då måste jag kanske aktivera allas. Nej. Har du en annan bild kanske? Jag har en fråga här. Ja, då tänker vi, hur ska vi göra frågestunden? Vi tänker väl att ni bara får antingen räcka upp handen och säga den eller skriva den i chatten. Och så får vi försöka beta av i någon sorts hyfsad bra ordning. Tror ni att vi klarar det? Jag hoppas på det. Då ska vi börja med frågorna i chatten, eller är det? Det kan man väl göra. Om inte någon räcker upp handen. Kan man räcka upp handen i Zoom? Ja. Men då ska jag först hitta frågan. Den ligger här. Hur ska information om ett oberoende barnombuds existens bäst nå barnen? Ja, men det är ju en väldigt relevant fråga. I utredningen så lämnas det också en hel del förslag om informationssatsningar, till exempel till Barnombudsmannen, att skapa en digital plattform för att samla information till barn om klagorättsmöjligheter. Det skulle ju såklart vara ett sätt att på väldigt central nivå få ut information, men vi kanske vet också att barn och unga
inte hänger skitmycket på olika myndigheters webbplatser. Så att Mm. jag tänker att man skulle behöva jobba mycket mer i barn och ungas närområden, skolor, verksamheter nära barn, professionella nära barn. Alltså det skulle behövas informationskampanjer, ja, sociala medier. Ja, man skulle nog behöva jobba på massa olika sätt kring det. Sen tycker jag till oss, de är ju ganska bra på att googla ungar och hitta på nätet. Så att till oss så har man googlat fram oss många gånger. Om inte en vuxen professionell på något sätt eller förälder har hjälpt barn ta kontakt med oss. Så, Man får också gärna bara komma med några reflektioner om man vill själv liksom dela lite reflektioner och tankar och stöta och blöta sina egna idéer kring det här förslaget så får ni gärna göra det. Ja, precis. Här lyfter Ingela alternativ till benämningen oberoende barnombud för att det ska bli mer lättförståeligt för barnet vad rollen står för, såsom barnstöd eller mer lättförståeligt begrepp. Att man har landat i ordet barnrättsbyråer oberoende barnombud finns ett litet avsnitt kring i utredningen. Och jag tror att man har sagt, alltså de här diskussionerna har varit uppe just för att det finns, ja men barnombud kan vara många olika saker. Man kan blanda ihop det med offentligt biträde eller liksom advokatens roll. Men man landar ändå i att oberoende barnombud är ett begrepp som på vissa håll i Sverige i alla fall har arbetats in. Och vi som bedriver den här verksamheten, vi och Maskros barn, upplever inte att det från barns sida har varit ett svårt begrepp att förstå, utan snarare att det blir väldigt tydligt. Det här är mitt barnombud. Eller vad säger du, Emma? Och vilket vi har förmedlat in då i utredningen. Jag bara tänker efter hur det är i praktiken. Oberoendet är viktigt att prata om och kring med barn. Alltså så. Sen, barn säger ju typ, ja, jag har Emma, jag har Malin, jag har Moa. Alltså då är det personer. Det är inte så mycket funktioner, utan det är personer. Men de förstår ju vart de är och vad oberoendet står för. Jag tror att det viktigaste i den här frågan är att man landar i någonting som faktiskt blir ett begrepp. Och att man inte kallar det för en liten lots där och en coach där och en stödperson där eller en kontaktperson där, utan att det är ett begrepp som kanske nu i början kommer kännas ovant för vissa. Men jag tänker att det offentligt biträde inte heller så rullar inte heller så lätt på tungan, men det är ändå ett begrepp som alla känner till nu och som man får arbeta in och hjälpas åt med. Nu lyfter en Åsa upp handen. Varsågod. Hej, tack. Åsa Hjertström heter jag, Jämställdhetsmyndigheten. Jag bara tänkte fortsätta lite på det här med finansieringen med statsbidrag. Har ni några tankar så här framåt för liksom permanentande eller hur det skulle se ut framöver? För att när det ska utökas eller hur ser ni på det? För det kan ju, ja, ni förstår frågan. Ja, alltså riskerna med att statsbidrag dras in och så. Ja, vad ska vi säga om den? Ja, det finns ju absolut en sån risk. Det gör det ju egentligen med all typ av finansiering. Men vi tänker ju att för oss, som om jag nu pratar utifrån en organisation, så skulle det här ändå vara en tryggare finansiering än mycket annan typ av finansiering. Och att det ska också finnas intentioner med att det ska vara långsiktigt så som statsbidragen också fungerar idag. Med exempel vid Socialstyrelsen. Jag tänker att vi som organisationer har alla ganska goda erfarenheter av hur det handläggs och så. Men tanken är väl att det ska rullas ut då till en liksom i mycket större omfattning efter och släppas mer fritt efter den här försöksverksamheten. Men att det då ska finnas mycket mer detaljerade föreskrifter och barnombudsutbildningar och ramar för hur den här verksamheten ska bedrivas. Den är ju väldigt
För att vara en utredning väldigt detaljerat beskriven redan nu, vilket jag tänker är bra, för att det inte ska vara bara alldeles för vitt och brett, men det behövs ju såklart mycket mer konkretisering för vad det innebär i praktiken, vilket jag tänker att i så fall Socialstyrelsen är en ypperlig myndighet att ta ansvar för. Ja, så att det är klart att det finns väl alltid risker på lång sikt. Men jag ser, har du några tankar på hur man skulle kunna göra på något annat sätt, eller? Nej, alltså det är bara en fråga som jag har funderat kring. Men tack för en jättebra presentation. Jag glömde säga det inledningsvis. Ja, tack Åsa. Men när jag ändå pratar, jag tänkte också på det här förslagen kring informationssatsningar. Det är väldigt fokus, det är jättepositivt fokus på myndigheter och kommunen, men civilsamhället är ju inte med i de förslagen och de har ju spelat en ganska viktig roll och många kartläggningar och så visar ju det att många unga vänder sig just till civilsamhällesorganisationer och chattfunktioner. Vad tänker ni kring de förslagen? Ja, alltså jag tänker att du tänker på dem kring förslaget till Barnombudsmannen till exempel. Och sen länsstyrelse, kommuner, spridning, rättigheter. Ja, jag tänker väl att det är jag ser positivt på de förslagen. Det kommer säkert inte att räcka till. Man kommer behöva göra ännu mer. Och civilsamhället är ju fritt att göra en massa saker. Det är väl svårt att lägga förslag som blir konkreta och som är där civilsamhället är huvudman. Det måste väl gå till myndigheter till att börja med. Men visst, jag håller med. Jag tänker att det är i sådana här lägen som man kan också använda sig av civilsamhällets särskilda roll till och representation för inte minst utsatta grupper att nå ut på ett annat sätt. Vill någon annan tillägga någonting där? Det är väl inte antingen eller, både och liksom. Ja, precis, så där tänker jag att det är en ständig liksom utveckling, men vi vet ju att informationen idag inte räcker till, att tillräckligt många barn inte känner till sina rättigheter, så ju fler uppdrag som puttas ut, desto mer effekt hoppas vi på. Och sen tror jag att det blir viktigare och viktigare också att man kräver utvärdering. Och det kanske är någonting man kan nämna som remissinstans, vikten av att utvärdera den typen av informationsinsatser och involvera barn i det, är det utifrån barns behov. Så. Vad härligt, nu har vi en till hand. Henrik, varsågod. Så Henrik. där. Hej, jag kom in ganska nyss. Henrik, Länsstyrelsen Östergötland, som sitter i Linköping. Vi har diskuterat den här på förmiddagen lite grann. Vi från Länsstyrelsen kan ju uppleva, alltså jag tänker att det här blir, förslaget som ligger är jättebra, men vi kan ju uppleva att mottagarkapaciteten ute i kommunerna är begränsad. Vi ser att strateger med ansvar för barnrätten inte tillsätts. Det har minskat. Det står i utredningen att de flesta kommuner har barnrättsstrateger eller barnombud på plats. Det är inte riktigt Länsstyrelsens uppfattning. Men jag tänker att vi jobbar gärna för att det ska bli fler barnrättsombud ute i kommunerna. Men på flera av våra ansvarsområden så upplever vi att mottagarkapaciteten har minskat. Genom funktionsrätten, barnrätten, mänskliga rättigheter. Det var bara ett inspel i. Vi hoppas ju att i och med det här förslaget att det faktiskt genererar fler kontaktpersoner ute i kommunerna. Tack Henrik. Jag tänker att det här förslaget berör ju på ett sätt inte kommunernas egna strategiska barnrättsarbete. Det måste ju liksom också fortgå och utvecklas. Men vi tänker ju att den här typen av oberoende barnombud och den här funktionen i civilsamhället också kan vara en blåslampa på kommunerna. Man kommer inte kunna komma
i bästa fall, tänker jag, eller bidra till det i alla fall. Att det blir svårare att man säger, komma undan eller så med att bedriva verksamheter som inte lever upp till barns rättigheter. Det tror jag också. Sen förstår ju vi också att det här handlar ju såklart om fördelning och resurser och att det inte är så enkelt att man bara klagar på någonting som kommer att åtgärdas. Det är ju betydligt svårare och mer komplexa och större samhällsproblem vi har med att göra. Men vi tänker ju att för den enskilda, att även om man inte, det säger barn i utvärderingar till oss, att även om man faktiskt inte fick hjälpen som man önskade, bara att faktiskt ha en stöd i en svår situation och att få sin situation, få hjälp att få den begripliggjord och inte vara ensam och ha någon som står vid en sida, kan göra att man får en större kapacitet att hantera svårigheter än om man är ensam. Och så att jag tänker att även om vi kommer fortsätta och se framöver kommuner, regioner och våra liksom verksamheter ute i landet som kämpar med att kunna bedriva en verksamhet som lever upp till både lag och barnkonvention, så kan ändå en sån här verksamhet göra skillnad för enskilda. Där får jag lägga till, jag tänker också att om nu skickar man ju med, om förslaget nu går igenom, staten ändå en viktig roll om att det här är en funktion som måste få kosta pengar. Det är visserligen inte stora summor, men det är ändå en viktig signal om att den här funktionen står staten för och bekostar. Och det kan ju också vara viktigt, som du säger, att det skickar en viktig signal om att kommunen då måste möta upp sig. Men hur ser vi till att vi säkrar vårt strategiska barnrättsarbete? Och där ser vi också, precis som du Henrik, eller Bris gjorde precis en enkät och frågade kommuner hur väl man lever upp till barnkonventionen, och det ser fortfarande väldigt svajigt ut. Och nu är vi ändå snart inne på 4 år med barnkonventionen. Så att vi hoppas ju, som du säger Elin, att det här kan bli en liksom lite draghjälp till det strategiska barnrättsarbetet i kommunerna. Isabella, varsågod. Ja, tack. Tack för en jättebra presentation. Supertydligt och bra. Jag bara tänkte på när ni berättade, jag tror var du Elin, eller Emma kanske, att ni jobbar ju extremt brett. Ni tar in uppdrag och följer barn utifrån deras egna behov. Jag tänker, ser ni några behov av en liksom att specialiserade barnombud? Jag tänker för att upprätthålla liksom det krav på kompetens som faktiskt krävs i det här arbetet. Ni jobbar brett, maskrosbarn, ser inte om de är här. Jag jobbar kanske med en mer inringad grupp av barn, tänker jag. Har ni några reflektioner eller tankar kring det? Ja, absolut. Jag tänker att det, en viktig utgångspunkt för det här förslaget är ju att det ska gälla alla barn och hela barnkonventionen. Och att det är viktigt att det är så. Och det är något som vi har liksom fått kämpa med i vårt väldigt målgruppsinriktade samhälle som vi lever i. Vi tror att det är viktigt för barnen, för att man vet inte alltid var skon klämmer. Man vet inte heller vad problemet, grundproblemet är, och att man kan jobba över alla de här, vad ska man säga, sektorerna, myndigheterna, lagstiftningarna. Det är väldigt viktigt. Vi har barnuppdrag som har börjat i en socialtjänstfråga när vi inser att, men vänta, det här handlar om hyres. Det är en hyresfråga, det är hyresnämnden vi måste prata med. Vi har haft en migrationsfråga, som det exempel som kom upp nu, som har landat i att det här handlar om svensk folkbokföring och Skatteverket och clinchen däremellan. Där vi nu har ett klagomål inlämnat till Europadomstolen. Men frågan från början var nog, tror jag, försörjningsstöd. Att man inte fick tillräckligt mycket pengar. Och så började vi nästla i det där. Vad är det som händer i den här familjen? Varför får de inget barnbidrag? Aha, det var det här. Och så nästlar vi vidare. Så att jag tänker att det förslaget som läggs här nu och de organisationer som ska vara relevanta för försöksverksamheten är ju organisationer som kan jobba med alla barn och ungas rättigheter. Därför att det är den där uppdelningen, tänker vi, som gör att barn också faller mellan stolarna.
Får jag bara flika in där? Att det finns liksom också en poäng att inte vara expert på exakt någonting väldigt djupt. För att det finns någonting, i varje fall hos oss, i vår hållning i att ta reda på saker tillsammans med barn. Alltså inte bara berätta för barn om hur det är. Utan bara, vad handlar det här om? Ska vi ta reda på det tillsammans? Det låter som att vi måste ringa din socialsekreterare och fråga mer. Ah, det här handlar om migration. Då måste vi ta kontakt med Migrationsverket. Så att man liksom tillsammans med barn tar reda på hur, var skon klämmer, hur vi ska göra tillsammans. Det är liksom en metod i sig som är jätteviktig, tycker jag. Och då behöver man inte vara så där smal och expertig och veta allt på förhand. För det tar alltid lite såna här vägar. Däremot måste man liksom ha en ganska bred kunskap, tycker jag, om hur samhället fungerar runt barn och unga. Och vilka instanser som finns. Vem det är som sitter på ansvarsfrågorna och typ så. Ja. Ja. Ja, och, ja, och jag tänker att det vi ska vara experter på, eller om man ska säga, är ju inte bara sakfrågorna, utan det är att kunna möta barn och unga. Och kunna ta hand om barn och unga som kommer till oss med alla möjliga olika bekymmer. Och det är inte bekymmerna, som specifika bekymmerna, som är den röda tråden, utan synen på dem vi möter och vad de känner när de kommer in i vår lokal och vad de får med sig när de går därifrån. Och då spelar det kanske ingen roll om frågan handlar om en polisutredning eller socialtjänsten eller en migrationsfråga eller vad det nu kan vara, utan det är liksom det sociala arbetet, det juridiska arbetet, du är mer över, vad ska man säga, en holistisk syn på det som jag tror är vårt paraply. Där såg vi Julia. Då var det handen nere. Ska vi se. Här har vi fått en fråga i chatten. En detaljfråga. Hur ofta behöver ni jobba med tolk och hur funkar det? Frågar Ann från Länsstyrelsen. Ja, men vi jobbar absolut med tolk, och det har varierat. Alltså 2016-2017 jobbade vi nästan bara med tolk, för att vi jobbade på mycket uppdrag av ensamkommande barn. Nu är de vuxna, många av de barnen, så de är inte hos oss längre. Och då har vi mindre utav tolk, men vi jobbar med tolk varje vecka nästan. Nu kanske lite mer till föräldrar snarare än barn och unga. Ja, kanske. Ja, inte så mycket just nu. Men det har liksom varierat beroende på vilka barn som tar kontakt med oss. Och vi provar lite olika. Vi har lite telefontolk idag. Ibland är det bättre, ibland är det bättre med folk i rummet. Vi har lite olika leverantörer. Fint. Har vi någon mer reflektion, fråga, tanke? Utkast till remissvar som man vill hålla här. Den ska som sagt in i februari, så det finns ju ändå en hel del tid kvar. Tveka inte att kontakta oss om ni har frågor om, ja, men, Barnrättsbyråns verksamhet. Jag tänker också Maskros barns verksamhet. Eller hur vi jobbar på BRIS. Och jag tänker också att det, ja, för de som vill skapa grupper eller bolla remisser, så kan ju den här, kan man passa på att tänka av lite namn här om man ser att här finns det en funktion i samma kommun. Men med det sagt, om inte någon har, ska man vänta den här klassiska minuten då och se om det är någon som verkar fram en fråga för att de inte kan leva med tystnaden. Nej. Jag är på en fond. Det är 13:21, om inte ni har en fråga innan det, ja, så kommer jag att avrunda och säga tack för oss och tack för att ni har lyssnat och använt er värdefulla tid på att lyssna till den här utredningen. Ja, jättestort tack alla. Och tveka verkligen inte att höra av er. Ni kan ha ganska låg ribba för när ni vill. Ja, om det är någonting ni vill bolla med oss, så finns vi tillgängliga för er. Toppen. Tack så jättemycket för oss. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Tack. Hej då. Hej.